Hallå! Jag har i en separat film pratat om ansvarsfrihetsgrunden nödvärn. Jag ska också prata om nöd och samtycke. Ansvarsfrihetsgrund är ju att man helt enkelt går fri från ansvar trots att man har uppfyllt brottsrekvisiten för ett visst brott. Alltså man har gjort brottet både rent subjektivt och objektivt sett, men man ska ändå inte straffas för det. När det kommer till nödvärn så är det ju då att man får ju då till exempel skydda sig själv eller andra genom att använda fysiskt våld, eller man får använda fysiskt våld för att hindra någon från att stjäla någonting, eller man får använda fysiskt våld också för att få någon att lämna sitt hem eller återta någonting som har stulits på bar gärning. Det kanske inte var en heltäckande bild, men i alla fall, det var ett par exempel i alla fall på situationer där man kan använda sin nödvärn. En förutsättning för att man ska kunna anses då ansvarsfri, inte behöva stå till svars för det här gärningen man har gjort, det är ju att gärningen inte är uppenbart oförsvarlig. Alltså till exempel om jag då har använt våld för att skydda mig själv, då får jag inte använda mer våld än vad som krävs för att skydda mig själv. Det får inte vara uppenbart oförsvarligt i relation till det angrepp som jag utsätts för. Som ett exempel. När det kommer till nödvärnsexcess så är det faktiskt en litet undantag från det som säger att jo, men i vissa lägen så kan du faktiskt få använda lite mer våld än vad som egentligen är tillåtet. Alltså, ja, det kan vara oförsvarligt på ett sätt som skulle göra att det inte är att anse som en ansvarsfrihetsgrund. Om vi hävdar nödvärnsexcess och vi får gehör för det såklart i domstol. Nödvärnsexcess finns i 24.6. Nu ska vi se, där var den långt bort, 24.6. Om någon i fall där första till femte paragraferna i detta kapitel, ja, vilka är det då? Jo, första 24 kapitlets första paragraf är nödvärn, och sen har vi till exempel nödrätten har vi 24.4. Så båda de sakerna täcks ju då in av, som exempel, täcks båda de sakerna in av den här 24.6-paragrafen. Så man ska säga att om man då gör någonting, vi tar 24.1 här som ett exempel, alltså nödvärnet. Om jag använder nödvärn, men jag har gjort mer än vad som medges, alltså mer än vad som jag fick göra för att det inte skulle anses vara uppenbart oförsvarligt, så ska jag ändå vara fri från ansvar om omständigheterna var sådana att jag svårligen kunde besinna mig. Nu skrev jag om det lite grann, ni ser ju vad det står. Det där svårligen kunde besinna sig är då det centrala för frågan om nödvärnsexcess. Vi går tillbaks till presentationsmaterialet. När har jag svårt att besinna mig? Det här har jag redan sagt, jag använder mer våld än vad som egentligen är tillåtet. När har jag svårt att besinna mig? Jag kanske blir jätterädd av angreppet. Så att jag försätts i ett tillstånd av ren, liksom vad ska jag säga, jag blir helt blockerad. Jag kan alltså inte längre förstå när gränsen är nådd för det våld jag får använda, på grund av extremt stark dödsångest eller vad det kan vara. Eller extremt stark andra känslor. Någon attackerar mitt barn. Och mitt barn, eller mina barn är ju det närmsta jag har mig. Liksom. Och det är klart att då har jag oerhört svårt att besinna mig. Så då kan det vara så att det faktum att det var just mitt barn de gav sig på och jag hamnade i ett sånt psykiskt tillstånd som gjorde att jag var helt förstörd. Det kan göra att jag kan anses vara då ansvarsfri trots att jag har kanske slagit något extra slag efter att gränsen egentligen var nådd för vad som kan anses vara uppenbart oförsvarligt då. Det finns ju säkert massa liknande situationer man kan tänka sig. Här ligger länkar till två rättsfall om man vill läsa lite grann om det här. Man kan ju också bara googla på det här så får man upp dem. De ser ju att de kommer från lagen.nu här. Så att de finns ju, ligger ju där så ni kan läsa det.
Så nödvärnsexcess, alltså när jag går lite för långt i mitt nödvärn, men jag ska ändå vara ansvarsfri på grund av att jag har svårligen kunde besinna mig. Om vi då sammanfattar nödvärnet i någon form av steg för steg problemlösningstanke här. Jag gjorde ju det när jag pratade om nödvärnet. Nu ska jag lägga på nödvärnsexcesspunkten. Så ni kommer känna igen delar av det här. Så det blir en liten komplettering då och inte lika detaljerad. Det första steget vi ska pröva om vi har case framför oss, det är ju, föreligger det överhuvudtaget en nödvärnssituation? Och det hade vi ju i 24.1 andra stycket här. Där räknas det upp då de situationer där jag kan få använda mig utav nödvärn. Så vi börjar med att pröva det, till exempel då, är det ett påbörjat brottsligt angrepp på person? Någon attackerar mig fysiskt. Svarar vi ja på den frågan, då kan vi alltså säga att vi har en nödvärnssituation och då kan vi gå vidare till nästa fråga. Är gärningen uppenbart oförsvarlig? Och det var ju det då helt enkelt att jag, ja, förvisso en nödvärnssituation, men jag använde mer våld än vad jag egentligen hade tillåtelse att göra. Alltså, här skulle man då kunna säga, nej, det är inte nödvärn. Men då kommer vi till det tredje steget i prövandet av ansvarsfrihetsgrunden här. Nämligen, är det tal om nödvärnsexcess? Så om gärningen är uppenbart oförsvarlig kan nödvärnsexcess hävdas. Det vill säga, kan jag helt enkelt hävda att jag svårligen kunde besinna mig. Om svaret på den frågan är ja, alltså att jag hade rätt att använda lite mer våld här för att jag svårligen kunde besinna mig, då kan jag hävda min nödvärnsexcess som en ansvarsfrihetsgrund. Man kan också tillägga här att det här kan ju också vara sånt som att jag, även om jag skulle inte anses vara ansvarsfri, utan jag ska faktiskt dömas till ansvar för det här brottet, så kan det vara någonting som leder till kraftig strafflindring. Att jag befann mig i ett tillstånd där jag svårligen kunde besinna mig. Men att man ändå har sagt att, nej men okej, det var ändå över gränsen för vad vi kunde tillåta, men, och så kan man då få en strafflindring. Jag pratar om det här med straffmätning i en helt annan lektionsserie där jag bland annat är inne på det här då lite grann. Bra, det var nödvärnsexcessen och jag ska säga då också att vi kan ju tillämpa samma metodik här egentligen på frågan om då till exempel nöd som jag pratar om i en separat film här, men där jag inte kommer gå in lika detaljerat på den här problemlösningsfasen. Men då kan vi alltså ställa oss frågan då, föreligger det en situation där en nödsituation? Ja, har jag sen då använt mig av för mycket av det jag gjorde. Jag ska inte veckla in mig för komplicerade resonemang här nu, va? Men jag till exempel har slagit sönder egendom för att skydda mig själv på något sätt i en nödsituation. Ja, då kan det vara så att även det skulle man då kunna komma undan med just excessbiten i att jag kunde inte riktigt kontrollera mitt beteende. Jag hade svårt att avgöra exakt var gränsen gick för hur mycket till exempel då våld mot egendom jag fick använda mig av i denna nödsituation jag befann mig i. Men mer om nöd i en separat inspelning. Tack!